Hejsan alla tittare. Idag tog jag mig ut på en promenad. Det var lika bra att ta mig ut, men inte fan var det mös sol direkt. Jag har varit lite dålig på att uppdatera mig, men ja, så det får väl bli en promenad vlogg idag tror jag. Men ja, jag kan säga att jag har två saker att berätta. Jag är både glad och besviken. Alltså det är både dåliga och bra nyheter. Så det jag tänkte berätta, vi kan ju ta de bra nyheterna först, är att jag räknade ut häromdagen att på nästan 2 veckor och 2 dagar hade jag fått cirka 14 nya prenumeranter på min kanal, och tack så jättemycket till er. Yay! Och fortsätt gärna att prenumerera vidare på min kanal, det skulle jag bli jätteglad över. Så kan vi ta de dåliga nyheterna. Jag hade velat på en Green Day-konsert i sommar, men och jag har frågat runt bland vänner och sådär, men det finns ju ingen som vill bli med mig. Och de ska ju spela i Göteborg den 21 juni. Och som man skriver på Facebook, det är att om det finns någon som vill, men då är det så många som säger att nej, men gå själv då. Ja, men eller hur? Knappast. För att jag vill inte gå själv på grund av att man vet alla vad som kan hända när man går själv. Och nej, jag vill ju ha sällskap. Och så var det någon som skrev, ja men är du en bebis eller du är väl vuxen? Ja men jo, hej, jag är väl vuxen, men jag vill fan inte gå själv, för det kan hända massa saker när man är själv. Så att, ja, nej. Jag kommer ju aldrig kunna få med mig någon, och jag har ju alltid velat ha sett Green Day live, och jag menar, jag gillar den gruppen liksom, men jag kommer aldrig få med mig någon, så jag är lite besviken över att det inte kommer vara någon som vill bli med mig. Och så är det ju torsdag idag också. Idag är det torsdag! Jag sa att idag är det torsdag. Jag sa att idag är det torsdag. Jag sa att idag är det torsdag. Det är torsdag, det är torsdag. Det är torsdag, det är torsdag. Det är torsdag, det är torsdag. Och så är det ju påsk snart nu då, det är ju skärtorsdagen som man säger idag, eller ja, det är ju skärtorsdagen, hahaha. Ja, får se vad långt det tar den här lilla promenaden idag. Lite små kyligt är det väl inte direkt, men så det blir väl att fortsätta min lilla promenad här. Promenad, promenad in i skogen. Ja. Inte mycket till skogspromenad här, inte när man kommer ut på vägar och det, så blev det en väldigt kort skogspromenad. Så ja, nu är jag på väg tillbaks hemåt, och jag vet inte om den här videon blir så mycket roligare idag än min lilla promenad i skogen och på vägarna. Och solen var ju faktiskt framme för en stund sedan, men
Ja, den försvann ju när jag kom ut efter ett tag tydligen. Ja, inte vet jag. Ja, som sagt, som jag sa tidigare så är det ju påsk snart nu. Så är det någon av er som har firat påsken? Har någon av er tagit fram era kvastar och flugit till Blåkulla? Ja, jag har då ingen kvast så jag kan inte flyga till någon Blåkulla, ja. Ja, då har jag nyss kommit innanför dörren. Fan, det var ju kallt ute. Ja, lite grann. Så nu ska jag ju ställa mig och diska en säng. Det skulle jag ha gjort för någon dag sedan, men ja. Törligt när man ska ha en så stor jävla disk alltså. Men ja, det är bara att diska och köra igång. Men då var den disken äntligen färdig 70 år senare. Ja, sitter man här nu i soffan då och myser för mig själv. Nej men, ja, det blir väl inte så mycket mer som jag har att säga av min dagens video eller så. För att, ja, den promenaden som blev och både dåliga nyheter och bra nyheter som jag sa under promenaden och... Ja, med mera. Ja, nu blev jag säkert görtråkigt här, men... ja, men hoppas att ni har gillat dagens video och kommentera gärna nedanför här vad ni tycker. Och lägg gärna massa tummar upp och fortsätt att prenumerera på min kanal så blir jag superglad. Så hörs vi nog nästa gång det blir en ny video, så ha det!